Então, eu tratei, vilket tal är x, där vi adar, t upphöjt till 2, dividerar med t upphöjt till 5, är lika med t upphöjt till x. Lagen säger så här, vi har a upphöjt till x, dividerar med a upphöjt till y, är lika med a upphöjt till x, subtraherar med y. Där vi 10 upphöjt till 2 subtraherar med 3, är lika med 10 upphöjt med 5. Före, så har vi 10 upphöjt till negativ 3 är lika med 10 upphöjt till x. Det vill säga, x är lika med negativ 3. Ska titta på b. 10 upphöjt till x dividerat med 10 upphöjt till negativ 5 är lika med 10 upphöjt till negativ 7. Negativ 7. Ja, förlåt för det. Det kommer min engelska ibland. Okej. Och så samma lag säger så här. 10 upphöjt till x subtraherar med negativ 5. Är lika med 10 upphöjt till negativ 7. Så har vi 10 upphöjt till x adderar med 5. Är lika med 10 upphöjt till negativ 7. Så struntar vi basen en liten stund. Så löser vi ekvationen. Negativ 7, så har vi x. Om vi subtraherar båda led med 5 där, är lika med där, med 5 där, så har vi x är lika med negativ 12, därför den här är 0. Så har vi x här är lika med negativ 12. Titta på c. C. 10 upphöjt till 2. Dividerat med 10 upphöjt till x är lika med 10 upphöjt till 7. Vad ni kan göra, ni kan multiplicera båda led, men vi använder den här lagen ändå. Så har vi 10 upphöjt till 2 subtraherat med x är lika med 10 upphöjt till 7. Så har vi 10 subtraherat med x är lika med 7. Om vi adderar båda led med x, sen subtraherar vi båda led med 7. Med 7, så den här blir 0, så har vi x. Den här blir 0. Båda led negativ 5. Så vår x är negativ 5. D. 10 upphöjt till negativ 2. Dividerar med 10 upphöjt till negativ 5. Är lika med 10 upphöjt till x. Samma lag. 10 upphöjt till negativ 2. Subtraherar med negativ 5. Är lika med 10 upphöjt till x. Så har vi 10 upphöjt till negativ 2 adderar med 5 är lika med 10 upphöjt till x. Så har vi 10 upphöjt till negativ 3 är positiv 3 är lika med 10 upphöjt till x. Det vill säga x är lika med positiv 3. Så, vår x.